Tänk, allt händer av en anledning. Ja. Se Anton. Okay. Mm. Han kom in, jag tyckte han var asnice. Mm. Han lämnar. Bara, mm. Åh, what the fuck? Ja, fan. Och sen bara, fast hade han inte gjort det, då kanske inte jag hade varit där jag är nu. Nej. Så det är så här, alla vi är så olika personer. Ja. Vi alla har varit, vi har ju gemensamt att vi har delat den här upplevelsen. Mm. Vi har levt under samma tak, men alla vi fyra har sådana olika kärlekshistorier. Ja, verkligen. Helt en andra liksom. Och helt olika relationer. Mm. Typ du, Sandra. Mm. Du visste ju aldrig första dagen när du kom in att din killes var bland dem. Alltså jag typ, det är det som är så flippat, att typ min drömkille som jag hade beskrivit, för jag sa typ att jag vill ha en lojal, trofast och omtänksam kille. Mm. Och så liksom, ja, men han fanns i huset hela tiden, bara att man inte liksom tänkte att du är inte så, du såg att jag inte såg det. Inte det. Nej. Oh. Där är ju en jättestor skillnad. Alltså våran var ju sån klick och sen så bara shit nu, och så har vi bara hållit ihop dagen. Alltså, ja. Men den har ju varit lika blomstrande som din och Viktors relation. Ni har samma slags, vad heter man, glöd vid första Och ett tag kändes ju som att det bara var ni två som var i par insett. När vi flaxar runt och visste fan inte. Men precis, så sa vi bara, we don't know. Jag känner ju verkligen så med dig, Victoria, att du är ju verkligen så jävla modig. Alltså, jag menar, tänk att du aldrig ens har varit i en relation. Nej. Och ändå, trots att det har varit motigt för dig i början, så vågade du tro och du vågade vara öppen för att, liksom, att det skulle komma till dig också. Och se på det nu. Alltså, nu sitter du här och har din första pojkvän. Jag tycker det är sjukt modigt. Jag tycker du är jättemodig också. Jag tycker att vi är så jävla modiga generellt, som ens vågar öppna upp för kärlek, öppna upp för känslor. Liksom som hela världen kan döma en, tycka, tänka. Alltså, ja, det är stort. Det är vi är så modiga. Vi förtjänar ju verkligen att sitta här allihopa precis lika mycket. Mm. Jag tycker det är så häftigt allting. Hela upplevelsen får man ju bära med sig hela livet. Det är fast. Och vi står här idag i final. Mm. Och jag tycker att det är en jävligt bra stämning mellan alla just nu. Killarna är på bra humör, vi är på bra humör. Mm. Vi ska dela den här dagen ihop, det är precis som en studentdag. Alltså, det här glömmer vi aldrig. Nej, för vi står i fucking Love Island-final. Mm. Det är sjukt. Mm. Är jag sjuk i huvudet eller? Nej, eller är det här? Det var jag. Kan vi inte ta en tjejkram? Ja. Snälla. Den bara gick. Gud vad få vi känns. Oh, shit, alltså fyra. Okej, två brunetter och två blondiner. Ja.